Ska vi tysta nu? Nej, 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 absolut inte. Okej, jag spelar också. Det här ska bli min första video. Ja, de ändrade ljudet. Mm, I know. Coolt. Ja. Ashnas är coolt, eller? Just det, när jag testade spela in sig förut, när jag pratade så kunde man inte höra mig. Det pratade så jävla lågt. Jo, men man kan höja ljud i inspelningsprogram. Ja. Ja, okej. Okay. Nice att du har byggt portal till hamnen. Även fast det är bara bokade en laziness. Okej, okay, är du redo? Oh my. Oh my, actually. Ja, det var tjockt det. Jämför med den förra båten. Vänta, en... Vänta, hur många kan man sitta? Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Man kan inte sitta. You see, we don't have wind. Well, shit. Vi kommer behöva åka den riktningen hela vägen. Kan du ta rodret och segla? Vad sa du? Kan du ta rodret? Jag vill lägga av en sak. Jag bara trycka på hemskt. Stoppa båten bara, stoppa båten. Men du har... Jag är av båten, jag är av båten. Du kan hoppa av, du kan öppna kistan, bara vad som helst. Jag har lagt den bak. Bra. Så, nu, framåt. Världen continues. Ja, nu får du köra. Det är också solen som... Åh, oh, Ashlands, åh, oh, hell. Oh. Fy fan, det är så spikes. Ja. Jag äter mat nu. Om man kör in här med en vanlig båt så tar den damage. Mm. Askland. Ashlands. Åh, oh, yes! Äntligen! Det är nu man dör. Det skulle vara jävligt unfortunate. Ja, vi behöver se på portalen först. Vad fan var det här? Oj, redan dåligt väder. Ja, vi har fiende klockan 12 pass. Redo med pilbåge eller vapen. Ja, pilbåge. It's a burp. Det är svårt att träffa den, men ja, där var det. Men ställ dig lite mer i mitten, där i lägre. Det är tre! I staven är bättre. Fan, jag får... Den gör bara rakt fram i staven typ. Nej. Bra. Ja, det är mycket bättre. Här kommer man inte förbi. Nope. Inte där. Jag trodde inte jag skulle vara så här svårt att komma förbi. Komma in i det. Jag kommer definitivt behöva... Då har vi en portal som är redo. Ja.
bra. 100 dagar i spelet då, inte verkligen. Hej, Mooney. Jag har inte tid att prata med dig. Vänta, vad vill Mooney? Jag vet inte, någonting jag måste prata med. Ja. Mooney. Åh, oh, du ser att det är mycket spikar här. Lycka till. Bra. Eller lycka till sen. Vänta. Ja, han har också nyhet till mig. Han är där. Till vänster på den här spiken. Är det Tor? Är det Tor? Tor. Flytta på. Åh, scheisse. Det är en sån här, vet du. Och, ja, hejarna. Bird också. Vad menar du? En hella? En sån här, vad heter det? Bonser. Orm. Ja. Sånt typ bakom oss. Eller bakom oss till höger. Det är verkligen höga vågor alltså. Ja, det tror jag inte heller. Men... varför tog det stopp? Jag har en lag. Vänta, till vänster. Yeah, där är träd. Men vi behöver ta hänsyn till svängnings... ja, just det. Ganska stor bot. Du, att vi lyckas undvika en fucking sea serpent. Och sen... ash serpent. Ja, men själva landningsfrekvensen kommer vara intens, alltså, okej? Okay? Jag hoppas du har ätit. Ja, det har jag. Var redo med vapen. Och ställ dig på sidan, inte längst fram. Hur tänkte du skjuta fram där? Sant. I see them. Är det? Är det? Meteorin. Men jag tyckte jag såg så här lite eld blank on the sky. Nu går det snabbt här, va? Lägg en sköld på oss, alltså. Ja, just det. Ja, och nu är det bara fullsända rakt. Nej, det fick inte den. Nu blir det en vikingalandning. Okej. Okay. Time to fight. Då. Bra. Jag fick en snart. Tvåstjärnig. Oh. Tvåstjärnig. Bra. Ja. Jag har inte två. Jag ser en tvåstjärnig. Det är tvåstjärnig kommer. Exakt. Don't fuck with him. Akta trädet. Åh, det är spånare där borta! Örnar. Kom hit, va? Just det. Dö, alltså. Nej. Det är en magma kub. Åh, oh, för. Får du dricka healing nu? Ja, jag har en. Du har redan druckit. Ja. Jesus Christ. Jag har Jesus Christ. Alltså. Vänta, det finns en hög höjd vid mig. Ska jag ta high ground i svar? Och jag tar typ hela... helvetet på mig, alltså. Bokstavligen. A lot of splash damage. Jag behöver... ah, okej, nu är det den. Vad är du? Där är den här portalen, va? Nej, inte portalen. Där är den tvåkan. Bonk.
Oh, där är en tvåstjärnig, Martin. Akta, akta. Där är en tvåstjärnig. Du ska använda firestapeln, för den det verkar bli väldigt mycket eld kvar på marken. Mm. Okej, okay, jag gör i alla fall lite damage på honom. Det där var all min mamma. Jag är stappen, jag har faktiskt skit. Jag gör det. Du har slagen av honom? Ja, det är lugnt. Nej, så att jag kan träffa igen. Nej, du försök inte det. Kanske om du har en buckler, då kanske funkar, men alltså... De fiskar. Och hans attacker där. Du kan ta det lugnt, chilla en stund och skapa ett skelett och sen chilla dem. Mm. Och backa lite, ja, för att inte mig. Det är som en Frostborn. Typ. Man bara väntar. Typ. Men alltså, man går inte nära honom typ. Man som ger sig. Small pokes. Jag fick faktiskt en archer som skulle... Knut. Ja fan, nu fick du ut det. Men jag nu kommer de, with my minions. Du gjorde en väldigt mycket damage. Jag kom ju på att jag har pip på. Fortfarande. Jag stänger av. Hur dödade vi en tvåstjärn? Det tog en stund. Jag behöver rösta. Sant, men alltså... Jag med. Kol. Just om du bränner trä med din firestaff så får vi... kol. Mm. Oh. Det kommer mer sån här krigare nu. Det kommer till hord, Var du kom närmare? Ja. Vad du fick? Du kan boxa inte få den, tror jag. Fick du? Ja. Okej, nu. Nice. Vi är fortfarande snubben kvar. Let's go back. Nu är vi inne på portalen. Jag finns kvar här för länge. Men nu är det är en till. Det är en archer och en sån där. Don't care. They do that shit. They go home. Det är nu båten förstörd. Helmeten. Vänta, ska jag också på helmeten? Vänta, det där vill jag faktiskt ha en bild på. Det kan vara min thumbnail. Jag är min.